Vad skulle du göra om du hittade en skatt värd nära 2 miljoner kronor i din egen källare? Det var efter en rejäl vårstädning som Nicholas Grode i Portland hittade något som skulle förändra hans liv totalt. Han hade länge retat sig på ett ben som stöttade en hylla i källaren, och just den dagen bestämde han sig för att sparka undan det. It came loose and I remember I fell back like this and I was holding it in my hands like this. This is pretty much exactly how it happened. Och i en ihålighet i träet, där låg det. Historiska värdepapper för minst 2 miljoner kronor, daterade ända tillbaka till 1940. Och Nicholas överröstes av känslor. I think the biggest one was probably greed. Men Niklas lät inte den känslan ta överhand, utan började istället forska i före detta ägare till huset för att på så sätt få fram pengarnas rätta ägare. Och nära ett år senare hittade han något. En Wilbert Patterson, brandman, hade köpt huset 1927, och ytterligare efterforskningar visade att han hade ett barnbarn vid liv i Tulsa. Ett barnbarn som något chockad tog emot sitt livssamtal. This can't be for real. It honestly cannot be for real because things like this doesn't happen to people. Men han fick obligationerna och checkarna tillsammans med en bild på en morfar han aldrig träffat. There is no words in the English language that can express the gratitude and the admiration for I have for this man for being so honest. Well, I definitely will accept the compliment. It's like a relief, you know. It was a burden at some stages, you know, but now it's like I feel that it's resolved for me and I can actually move on.